Hej alla och välkomna till min nya svenska video idag. Hur mår du? Jag hoppas att du är bra idag. Jag är bra. Kanske helt okej. Okej. Jag ska prata lite engelska nu. Okej. Prata lite engelska nu. Nästa del. Okay, let's go. Okay, guys, hi. Welcome to my new Swedish ASMR video today. I have seen comments saying, is it too much to ask for a second Swedish video? I'm making one because I might secretly like the Swedish language like a little bit. Usually we Finnish people don't really like Swedish, but I honestly secretly like it a little bit. But that's fine. So today we're going to speak a little, you know, prata lite svenska. I'm not good at Swedish. We have to learn it at school, but I've never been super good at it. But I will try my best, and hopefully, I will do just fine speaking Swedish today to you today. But make sure to subscribe and like. I would really appreciate if you subscribed and liked and follow my Instagram. Följa mig Instagram or something. Okay, but let's go to prata svenska nu. Okej, är du redo? Är du redo? Ska vi gå? Gasen i botten. Okej, låt oss prata svenska nu. Jag är inte bra att prata det svenska. Inte translator here. Vad är författare? Författare. Vad är translator? Oh sorry, jag var översättare. Inte översättare, öppna här. All from my brain. What is brain? Hjärna. Ja, all from min hjärna. Vad kan jag säga här? Jag älskar Sverige. Sverige är roligt. Land, huvudstad, bra, Stockholm, jag gillar, inte många visit, I haven't visited Stockholm många times, men det är jättebra. Esplanad, bra, mittemot kafé, en enkel biljett från Helsingfors till Stockholm. Ja, jag har en ny kamera här. Gillar du min nya kamera? What is quality? Är kvaliteten bra? Min nya kamera. Är det bra eller inte så bra? Är det dåligt? Dålig. Ja, jag tycker att kvaliteten är ganska bra. On my new camera, yes. För innan brukade jag bara spela in mina videor på min iPhone. I read it from the translator. Because before I just used to record with my iPhone and now I have an actual camera. Sony ZV-1F. Jag hoppas du gillar min kvalitet. Och jag hoppas att färgerna ser bra ut också. Färg. Vit, blå, svart, gröna. Vad är färg? Färg, vit. Jag har violett. Vad är det här? Violett, jag vet inte. Vi har gröna. Nej, jag vet inte. Jag har blå. Blå är här. Blå, det är blå.
inte så blond. You know, längre. Men hur har din sommar varit? Din sommar, du har sommar break från skola. Ja, hur har din sommar varit? Bra. Ja, I hope so. Ja, min sommar har varit väldigt bra. Jag har spelat mycket golf och spelat in många videor. LOL. I have been very good. I've played a lot of golf and recorded many videos. I've recorded many videos and spelat mycket golf. Ja, så min hobby är golf. Golf, gå på gym och springa. Kanske två veckan times in a week. Inte så mycket cardio. Cardio är bra för din hjärta. Kolesterol. Det är bra. Inte så. Ja, muskler. Du kan inte do much cardio because no you can't. Låt oss läsa lite roliga fakta om Sverige nu. Some fun facts. Let's read some fun facts. Roliga fakta om Sverige nu. Okej. Okay. På svenska, of course. Let's go. Det svenska passet är ett av de bästa passen i världen. Du kan komma in i 124 länder utan visum om du har ett svenskt pass. Your Swedish passport is one of the best in the world. You can enter 124 countries without a visa if you have a Swedish passport. I Finland också bra passport. Same strength probably, or maybe one country there, one country here, but the Nordic countries are strong passports. It's good. Svensk musik är en av landets största exportvaror. Sverige är känt för att producera många välkända popsångare och band. Faktum är att landet är världens tredje största musikexportör. Några av Sveriges mest kända musiker inkluderar ABBA, Robin, Tovelo, José González, Swedish House Mafia, Zara Larsson, Ali Madea, if there was no past. The Cardigans och Ace of Base. Det var jättebra. Och du också har många musikproducer. Max Martin, många låt. Katy Perry, The Weeknd, Taylor Swift, The Backstreet Boys, NSYNC, Britney Spears. Så många artister, it's crazy. Max Martin är the best producer. The best. Okej, nummer tre. Sverige har dubbelt så många invånare som Norge. Sverige är det största landet i den skandinaviska regionen och har en befolkning på cirka 10,3 miljoner människor, vilket är mer än en dubbelt så mycket som Norge. Yeah, Sweden has twice the population of Norway. Wow, very cool. Sverige är det sixth äldsta landet i Europa. I Europa. Sverige är en världens äldsta suveräna nationer med en 1000-årig historia. Detta skandinaviska land är också det åttonde äldsta kungariket på planeten och det grundades av Erik den segerrike år 970 before Christ. Sedan 1917. No, whatever. Har landet varit en konstitutionell monarki med parlamentarisk
prinsess Victoria och jag vet inte, så bad. Och mitt sommar är här, okej. Så mitt sommar är sommarsolståndsfirandet som sker i mitten av juni. Det här är säsongen för att skörda nyare och med smakrik potatis från marken. För detta tillfälle äter svenskarna sin tjockta potatis med smör och dill. Mums. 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 Sverige använder sin egen valuta som kallas krona istället för att använda euro. Varför Sverige? Varför? Du kan använda euro. Inte problem. Det är bra. Trots att landet är medlem i Europeiska unionen använder det inte valutan euro. Den svenska kronan används för fortfarande i Sverige. Okej. Okay. Cool. It's still in use. Svenskar älskar gott kaffe. Gott kaffe. Du säger gott kaffe. Good coffee. Svenskar anses vara en av världens främsta kaffedrickare och det dricker mycket av det. I Sverige kallas kaffepauser för fika. Fika är ett inslag av svensk kultur som observeras 2 gånger dagligen och innebär kaffe, torta och trevliga samtal. Trevliga samtal. Jättebra. Ja, vi har fika. Inte här i Finland. Maybe lite. People drink a lot of coffee, but I don't know if there's a word. I don't know. Sverige har över 95 000 sjöar. I Sverige finns det över 95 000 sjöar där badår tillåtet. Sjöarna är för det mesta rena och deras storlekar sträcker säg från små skogsdammar till stora sjöar. A lot of lakes, but we have more lakes, so it's whatever. Det skandinaviska landet återvinner 99% av sitt lokalt producerade avfall. Det importerar även sopor från andra länder som Norge. Avfallsåtervinningen i Sverige är känd för att ha de högsta standarderna i världen. All right, did you understand? Oh, this is a very long sentence, I'm not gonna read all of it, but svenskar äter mest godis per capita av någon nation på jorden, men de har inga dåliga tänder. Hur kan det vara så här? Hur kan det vara så här? Nåväl, vilket svenskt barn som helst kommer att berätta att höjdpunkten på sin vecka är lördagsgodis eller lördagsgodis. Lördagsgodis eller lördagsgodis. What's the difference? Ja, lördagsgodis. Lördagsgodis. Samma här. Vi har en godispåsarna heter lauantai. Lauantai är lördag. Ja, samma här. Du har Swedish candy. They call it Swedish candy. What is pick and mix? Irtokarkit in Finnish, but joku löskuudis tai something. Du har många bra kuudis. Vi har fatser. Fatser är finska. Many Swedish people apparently didn't know that dumle är finska. Finsk. But fatser är finsk. Fatser. But du har jättebra. I'm not gonna think you have good candy. You have very good candy. We have a lot of it here, so I'm not starting any candy war.
It's because we do, if we Finnish people don't produce like we say shoe, not hu, and shuka, not shuka, Sherman, Sherman. We say Sherman, not Sherman. Okay, yeah, we would never pronounce it like that. Shuka Sherman, sköttes av shu under sköna shu högskor på skeppet Shanghai. Okay, this one it sucks. This one sucks. Okay, vi har pappa hänger upp hinkar i taket. Pappa hänger upp hinkar i taket. Pappa hänger upp hinkar i taket. How is that? I'll have a tongue twister. Pappa hänger upp hinkar i taket. Pappa hänger upp hinkar i taket. Okay, whatever. Pappa hänger upp hinkar i taket. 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 Dad is hanging buckets from the ceiling or something. Jag såg en såg och vad jag såg så såg jag bara såg vid såg. I saw a saw and wherever I looked I only saw at saw. Okay. Så jag såg en såg och vad jag såg så såg jag bara såg vid såg. Kan du förstå? Nej, inte. Ja. Farfar, får. Nej, får inte får. Får lamm. Okej. Okay. Farfar. Får. Nej, får inte får. Får lamm. How does that mean? Grandma, grandpa. Sheep. No, sheep. Not sheep. Okay, whatever. Bros. Bror badade bara i Barsebäck. Bar bros. Bror badade bara i Barsebäck. Barbros bror badade bara i Barsebäck. Barbros bror badade bara i Barsebäck. Barsebäck, okej. Så Barbros brother only bathed in Barsebäck. Good, Barsebäck. Ett pepparkorn i en kopparpanna. Två pepparkorn i en kopparpanna. Tre pepparkorn i en kopparpanna. 4, 5, 6, 7. Do you guys actually use these tongue twisters? Like, do you guys know these? Ett pepparkorn i en kopparpanna, två pepparkorn i en kopparpanna, det är tre pepparkorn i en kopparpanna, 4, 5, 6, 7. One peppercorn in a copper pan, this is harder in English, what the heck. Drosk kusken, Max kuskar med fuxar och fuskar med drogskuxtaxen. What? Drosk kusken, Max kuskar med fuxar och fuskar. Fuxar och fuskar med drogskuxtaxen. Dråskuxen Max kuskar med fuxar och fuskar med dråskuxen. Okay, whatever. Let's read the longest Swedish word now. What the heck? I'm gonna try to read the longest Swedish word now. This is apparently not a real word, but it's been tried to make like the as long as possible. Okay. Nordvästersjökustartilleri, flygspaningssimulatorn, läkningsmaterial, materialunderhållsuppföljningssystem, diskussion i sin läggsförberedelsearbete. What the actual heck happened there? Nordvästra sjöskottartilleri, flygspaningssimulatorn, läkningsmaterial, hållskupp, förföljningssyste, diskussioning, läggs, förbetearbete. That does not make any sense and you know that as a svenska människorn. Okej, jag ska börja avsluta videon nu. Jo, jag vill avsluta videon nu. Jag hoppas du gillade den här svenska videon. Jag hoppas du gillade den här svenska videon. Se till att gilla och prenumerera. Prenumerera to my channel. Please, se till att gilla och prenumerera. Sorry, I'm looking at the screen. I'm supposed to look over there, not there, but there. Sorry. Se till att gilla och prenumerera. Tack så mycket, tack. Vi ses i mina framtida videos. Vi ses i mina framtida.
siitä videos. Tack så mycket. Vi ses. Ha en bra dag. Vi ses. Hej då. Hej då. Alright, so that was the Swedish, the svenska video. I hope you guys liked it. I am not great at Swedish, but at least I tried my best. And I hope you liked it. If you want more, make sure to like and subscribe. Comment down below stuff. Follow my Insta. You know the drill. Here are my members. Thank you guys so much for being my members. I really appreciate all of you who are my members, you know. I'll see you guys in my future videos. Thank you guys so much. Goodbye for now.